flest. Des. Ja. Skal vi høre på? Ja, jeg heter Jon, og jeg kunne også mer spurt bare om farspurningar. Det første var vi er kjøteløystøyene, og enda mal vi tog med avsetningen minutt avsetningen nok å få folk ikke vært lanje, men det blir øyla dorst allikevel, så jeg vet at oppskuddet vil fremme, eller folk har pratet om man ikke kunne finne til at de første kvarteret for vanlige brus, så vil det folk flott seg at det. Det neste at folk som bygger i boen, her man ikke kan lova, og her nevnte de at her kan man bruke AC-støyner, og det ikke at man ordentlig setter en arbeid vi løsner til sånne støy. Jeg vet det ringt at folk går opp, men jeg vanlig at man gjør det mulig at det var flere støyer setter ut av parkeringsplass som tøk av time og øsene. Takk. Ja, jeg kan si at det blir til 17 spørsmål, så har vi faktisk en fin dialog med Tørsand kommune om innskjer om løyestøyer. Og det hittar vi så etterskjående. Hvis vi tenker kjøtløsøyner og at det koster alle veien, så det også en helving. Vi har også en myndløyga som skal godkjenne priser, og her vil si at det er veldig at og fram om det. Og det var det som man enda vil nå, kan bare parter være samtidig om og i mata. Men jeg kan si at det at hele prisen som avsetter nå avsetter i 8 år. Man kan si at ugen jeg får ikke røynderskipen, så han skal gå seg ettermetas om 8 år. Og så må vi sørge hva det enda vi tar. At det så prisen til å gjøre. Ja, at det her alltid er klar her. Han bruker få en kjønne igjen. Ja, til heimasynet så ser stenter at her reisende priser for hvis man i heimaløyensene og truster at man skal få en skundløyens, så er det 25 kroner. Hvordan virker det akkurat? Og det her kommet i det? Ikke viser det stendt, det er steg i heimasynet. Det er en priser som vi skulle øyne ettermette, og det er en priser som jeg nevnte Johan at løysen intelligent, og hun løyer og teker hatt for norske ministeren til å ha konta noen. Men skal han bruke løyestøyene her og nå, så kommer det mest sannsynlig å koste et beløp. Om det er 25 kroner, det har vi kjørt et helt for nå. Det er også det som ligger i korsen. Okay. Ja, det skal ettermøtes han priser. Vi har haft et oppskrift fram som er 25 kroner. Jeg kan si at det mer vitende vil ikke effektuere enn du kostar tannkostnader. Mer vitende. Ja, nok der. Funnet noen andre spørsmål? Her? Om det snilt där i lösningen än har 2 malare. Jag vill säga, och det är så att det är krav att det är 2 malare. Kvart framtid som be att ha vita detta gånger vi otroligt några fel har möjligheten man häver så är det ytterligare att omynda mer kvart som hänt framtiden men till vi är så är det 2 malare. Ja. Okej. Kan jag ha en spørsmål mitt her? Ja, hej, Bjørst her. Jeg kunne også spørre til om du nevnte også vi samstår Torsnær kommune, eller dialog med Torsnær kommune. Men her var det viktigst til at om kommuner hadde jo AH og jeg vil til å få flere løyengastøyer, eller privat for hans skilt, altså man slår seg sammen, parser vindløgn og vil til å få, altså man fel å få i noen flere løyengastøyer. Det noe ser vi AH og jeg at det kommer noen flere. Det är ju så som man absolut har fyrtjejt att det kan löva min elbil alla möjliga ställen kring om färgen tar jag törvad. Alltså jag vill säga att jag hade en politisk spårning jag hade absolut säga själv hade att det är ett avvärst att det avvärst att nämna att man tar felax tök och is ner as ner fronten om.
Men man ska vara inte värden eller också hur så är det man ska vara lyssna värden vi att sätta för nekvar löser upp tror jag det gång så åt vi människor batterien såna ka att det kan gott vara hvis vi får ut som vi har nämnt för tapsera landet vi löser så stannar vi en investering som vi kanske ångad för inåt så att man ska vara lyssna värden men idén är att se och kommuner ta sig samman det gäller ju naturligtvis allt då vill säga och att hetta mål det är upphåll det är upplagt vill jag sagt ja så till när kan vi kontakta vi och ner från och in i det politiska skiparna ja nästa och närmare ja det var det ja Ola Paulsen då har jag och jag upplever vi orsaka Ola Paulsen här. Det som jag upplever är att det manglar skjutlöstöjer. Vi havnen du kan lo en bil ur sen. Vad som jag måste väl valt in att men så råknar jag har skjuter att du kan leva med en bil ur sen i havnen. Och nu har det indikerat att det kommer fler skjutlöstöjer vi havn kommande år. Och vad ska snäckvar till tor runt och kan avslöja det. Vet jag ordentligt kvar Björnsen nu ska jag inte göra klockan på det men Nadri hon en transformerstöd hjälper till henne på Ulövna. Ja, det gör det så vant. Alltså vi vill ju en skjutlöstöd så kan det säga att jo till på rätt att jag säger 5 oktober så var det väl ofta det kan stå man och det var kö, det var gratis att lova. Ja, men jag vill säga vi har statistik i det 5 oktober hur det var öl av neckminne av aktiviteter runt om för allmän lösningar. Och men till att det är en spårning som hönan och ett alla tröna. Jag var ju alltid hemma säga att helst skulle lösa vara framme för bilarna och till kanske en av sanna det tror. I halva så vi då över lösen varje vi inte för ut och investera för neck och i löj-infrastrukturen men han ska sjå det följa vi. Och så va? Hur snäga komma? Jag har ju bo på det kan nu. Vi ser att jag för en ligger kosten någon att över en alltså är ner jag vet inte man kallar det lönlöst att sätta upp kommande år. Om det kommer fler till att du kör det sig. Okej. Goddag. För kostar så shortlist så för så cirka alltså tas för de näkva pengar. Ja, vi tar som nog snacka pengar. Jag glömde kanske säga det Johannes tar vi snackar vi sluka täcka ett här vi hemmalöstöna att här kostar immer väck 6 kronor per stycka och anskap hela det så stänta. Hvis vi tar skjutlösarna ja så kostar det näka pengar och hvis jag säger örmena miljoner så är det inte alloj. Ja, här. Nämnde du prisen av löstöjen här 6 kronor, alltså det är hemmalöjen. Hemmalöstöjen, ja. Och alla det forskare vet att det här inte kostar något. Alltså det som ligger i korsen akkurat nu är att de som har en löstöd de betalar inte för där. Det som har så ut 1. januar det är en stöd ska täckas du se och det har vi nog meldt ut då vi det har till en stöd ja. Kan jag spela en spårning här som vi kände? Kanske du inte vet det. Alltså 6 kronor, är det allt det kostar för att få en hemmalöstöd? Det kostar hemmalöstöden. Hvis du ska ha en malare till så kostar det sånt handinstallationen som kommer att rätta men som sagt här till hur ser efter vi runda verkskatlands och se hur vi tar kan man till att de stöjna. Själva stöjna ja. Men uppsättningen han har lärt det inte. Och så kan? Uppsättningen han har lärt det inte. Nej, det är en installatör ger det och det kostar allt. Ja, jag tror inte att sätta pris av men vi har hårt töl med 5 och 20 kronor. Men det är öl individuellt. Det kan man diskutera att få att här får väck. Det vill ju ja, det var spårning vi fick på en Johan om det kan nyttiga av ja och jag vill säga att det gånger så kört halt jag tror inte att säga när det kan nyttiga men här öl så brötningar alla ställen och i höknen runt om bakom men jag vill säga inte vad är så är det så att du ska ha en malare nummer 2 eller en grön malare för att få att den billiga pris.
Ja, men onkel kan ju lära att han målaren. Ja, Onkel kan ju lära att han målaren, alltså. Det får ju inte vara kontan upp till han, eller vad? det då i kört att säga. Jag huxade om alltså att andra kommer in. Nej, det som jag också det är att de vill ju gärna ha folk att leva hemma. Det är helt tydligt. Och det är Absolut. tydligt som på styra då. Men Men så har det den fordring som heter 5 000 kronor bara för att sätta bilen till hemma till show. Några kreativa uppskov för är vi till först. Det är bara spårningen en grupp. Ja, jag har inte snackat i bakgrunden akkurat nu allt för nej. Nej. Tack för. Jag vet inte några andra. Jag har rätt här så. Va? Bjarne, ikke man kan kjøpe og tilbehørs handlån en heimaløystød for 4 000 kroner, og så kan du binde den til din egna malere. Og her vi spærer, det står i uiløvene som de snakker om. Vinningen vi at bruke tykkere løst at det koster 1 kilometer du kører, det koster 22 øre i strømme. Hvis du bruker din egen innlegging hjemme, så koster det 29 øre. Det er 6 øre av måned. Det er 6 øre skulle så få mer kostnader for å få en egen malere hjemme, og en dyrere løyestøy. Men tid har jo en vinning viser dyrere løyestøy, at du kan styre nær ved løa. Hvis vi selv gjør innleggingene hjemme, så løa vi tar vi sitte det til. Her var det ikke en visse åhå i at vi er bøyligere enn en alternativ løst. Det bör rätt att säga att du kan köpa en lös och sedan till hemma, men så fast du kan inte den billiga prisen från sig som du själv nämner. Och ju till en AH, men haft det här som vidare för halvdag till akkurat nu. Att det som blir besluttat och det som vidare arbetat från. Som säger kvar framtiden kommer att bjöa att det måste bara lyckas sucha och men jag kan säga är att det är i seriös intresse som jag nämnt flera för när att kunna styra det en av i samordna. Och hur man så gör det framöver till man så tog in vis. Det er 6 øre måneder per kilometer jeg bruker at det dyrer løsninger til tykkene, og i måned til å bruke det vanlige stremet som man langer hever hjemme. Ja, jeg kjenner ikke at det skjer ørene, det skal sikkert passe, men jeg kan forholde dem til at det koster 1 krone og 55 hvis du ikke hever den her maleren. Det koster 1 krone og 45 hvis du hever maleren. Passar. Ja. Det har vi råknet på. Det gjør 6 øre per kilometer. Ja, andre pakker det er for biler, sånn, men jeg I tror ikke på. det tror jeg råkner jeg på. I det tror jeg. Ja. Nej, så. Tack för det. Har vi klar här? Ja. Ja. Jag går också med bara koppa bitna synter att vi inte bara tar som örer som synter mer eller mindre. Men är som grunden till koi att vi skulle skifta över till gröna orske och det är ju inte omkvarvis vansen och det vävla sprödingarna och det är verkligen det som ska bröta kon. Har vi köpa en bil för 330 kronor så kommer vi sätta en 4-5 flug på en attriat i imländska häntlagar för att som bilen kan och inte luxus. Och vi sätter säkert flera flug på en, det kostar 5-15 kronor stycke. Men så att det kommer till det ser löjstöjna. Ta vara vid öljande, alltså ta på rockna när spelade han innan och så vidare. Så är på en måte borde man integrera det här på och inte fokusera sig på att det här. Det är bara det jag vill säga. Ikke også ja. Yes. Så för det var sista målet. Nu ska vi höra om folk som har brukt och brukar elbilar och påstånd att det är riktigt för det glömde dere till.